Okej. Okay. Okej, okay, nu kör jag. Elin och Kajsa ska köra en sockerbakare på gitarr och ukulele. Bra Kajsa. Mm, det klarar jag. Okay. En, två, tre, en sockerbakare här på Ulriksdal. Han bakar kakor hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Och i hönsen så ringar julgranskakor och hästar, grisar och pepparkakor. Och är du snäll?